vilken skön, underbar tid det är ju. Barnen sjunger i husen, där tänder man ljusen och önskar god jul. Vilken skön, underbar tid det är ju. Jag blir glad, underbart glad det är ju. När man samlas till fester och bjuder hem gäster och bara har kul. Jag blir glad, underbart glad det är jul. Det blir mistel och kransar, man sjunger och dansar och vitlyser snart på vårt tak. Det blir lekar kring granen och klappar till barnen och minnen från jular som var. Vilken skön, underbar tid det är ju. När man samlas till fester och bjuder hem gäster och bara har kul. Vilken skön, underbar tid det är ju. Kring granen och klappar till barnen och minnen från jular som var. Jular som var. Jag blir glad, underbart glad det är jul. När man samlas kring borden och lyssnar till orden om kärlek och frid. Jag blir glad, underbart glad. Jag blir glad, underbart glad. Vilken skön, underbar tid det är la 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 la
Och askan, kepp och gada, gästerna i vuxna tal, den vackraste ska bli.
gymnasium. Och vi ska sy och trockla. Låt dig flickorna se till den. Ni ska skaffa smycken. Och det vackraste hon blir på hela kvällen. Bushes of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in jingle bell square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Hey, jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Oh, giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock, mix and mingle in a jingling beat. That's the jingle bell rock. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Hey, jingle bell time, it's a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock, mix and mingle in a jingling beat.
that's the jingle bell rock. Oh, that's the jingle bell. Jonke. That's the jingle bell. Oh, that's the jingle bell. Jingle bell rock. Oh, my. Everybody's doing the jingle bell rock. Jingle bell rock. Thank you.
som näsa en bandyboll. Thank you.
Ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar. Och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fridsförste. Gud, hur länge ska vi vänta? Herre, jag har studerat dessa heliga skrifter i så många år. Och många, många skriftlärda har gjort det före mig. Vi längtar ju så efter att han ska komma. Vi behöver verkligen denne Messias, denne räddare som du har lovat oss. När ska vi få se detta uppfyllas? Kungörelse. Hör alla invånare i provinsen Syrien. Den högt vördade kejsar Augustus har beslutat att alla hela världen ska skattskrivas. Var och en måste därför bege sig till den stad deras släkt kommer ifrån och skattskriva sig där. Så är det beslutat. Länge leve kejsar Augustus! Skattskrivning. Det var märkvärdigt. Något sådant har aldrig inträffat tidigare. Det verkar som om någonting är på gång. O helga natt, o helga stund för världen, då Gud av människan till jorden steg ned. För att försona världens brott och synd, för oss han dödens smärta led. Och hoppets stråle går genom världen och ljuset skimrar över land och hav. Oh, hey.
Josef. Jag är så trött. Jag förstår det, Maria, men vi har snart knackat på vårt enda värdshus i hela Betlehem. Det verkar ju vara fullt överallt. Och här, i utkanten av stan, kan det väl ändå inte finnas något ställe där vi skulle kunna bo? Men jag orkar inte längre. Vänta. Där kommer någon som jag kan fråga. Ursäkta! Ursäkta mig, men vet du något ställe där vi skulle kunna bo? Nej, här är fullt överallt. Ja, men det är många som kommer till Betlehem. Jag har för skattskrivningen. Men min Maria är min barn och vi har vandrat hela dagen och hon är jättetrött. Alltså, vi kan ta vad som helst. Ja, jag vet inte. Ja, det enda jag har är stallet. Vi skulle alltid kunna gå dit och titta. Följ mig. Ja, så här ser det ut. Ett stall. Ja, det är enkelt. Men det är varmt. Jag gjorde faktiskt i ordning det i morse. Vad säger du, Maria? Ja, vi får väl ta det. Jag orkar inte gå längre. Okej, vi tar det. Tack så mycket. Tack. Maria och Josef går in i stallet och gör sig hemmastadda. Och i stallet föder Maria sitt barn, Jesus. Där i krubban ligger han som vi har väntat på så länge, Messias. En kung över alla andra kungar som inte kommer i makt och ära utan i enkelhet för att visa oss en helt ny väg till Gud. Maria tittar ömt på sin son och hjärtat hoppar till i henne när hon tänker på vad ängeln sagt om hennes barn, att han är Guds barn. Maria är förundrad. Tänk att detta lilla barn kan vara Guds son. Närheten finns några herdar som vaktar sina får. Mörkret har sänkt sig. Allt är tyst och stilla. Man hör bara elden spraka. Det är stjärnklart. Och det höga gräset vajar sakta för vinden. Då! Herdar, var inte rädda. Jag kommer med en underbar nyhet till er. I natt har världens frälsare fötts.
Om ni går till ett stall utanför Betlehem ska ni finna ett nyfött barn i en krubba. Det är Guds son och hans namn är Jesus. Änglarna hade lämnat dem, sa herdarna till varandra. Kom, skynda er! Vi måste gå till Betlehem och se det som Gud har låtit oss veta. De skyndar iväg och finner Maria och Josef och det nyfödda barnet i krubban. Herdarna böjer knä för Jesus. Sedan berättar de vad ängeln sagt om detta barn. Maria tar allt till sitt hjärta och begrundar. Långt, långt bort, i ett avlägset land, i den mellersta östern, samlades vi, precis som vi brukade, för att studera stjärnhimlen. Vi la fram olika teorier, helt ovetande om att det här var en mycket ovanlig natt. När vi tittade upp mot himlen såg vi en stjärna som fick alla de andra stjärnorna att blekna. En helt ny stjärna. Vad skulle det betyda? Den äldste av oss började leta ibland sina gamla skrifter. Långt under alla papyrusrullarna hittade han den gamla profeten Mikas skrifter. Han läste för oss andra om att konungarnas konung skulle födas. Och att en starkt lysande stjärna skulle vara tecknet. Tänk om det var han som hade kommit, konungen som skulle bli en räddning för alla människor. Stjärnans lyskraft övertygade oss och vi bestämde oss för att bege oss i riktning mot det starka ljusskenet. Efter den långa, långa resan kom stjärntydarna fram till Jerusalem.
De skyndar till kung Herodes och frågar var den nyfödde kungen finns. De berättar att de sett hans stjärna gå upp och nu kommer för att hylla honom. Men de finner honom inte i Jerusalem. Stjärnan som de har sett gå upp leder dem vidare till Betlehem och till platsen där barnet är. Fyllda av glädje och förväntan går de in i stallet och får syn på barnet, Maria och Josef. Här är han, den nyfödde kungen. Stjärntydarna böjer knä i vördnad och hyllar honom. Sedan bär de fram sina gåvor. Guld, rökelse och myrra. Det här är berättelsen om hur Messias, Guds son, världens frälsare, äntligen kom till jorden. Och detta är början på ett helt nytt sätt att kunna leva tillsammans med Gud genom att tro på hans son Jesus Kristus. Och jag är säker på att den här nyheten, den kommer att spridas från generation till generation, från tid till tid och över hela världen. Hung over bad, oh,
joyful, joyful.